Hej allihopa, jag tänkte ta en snabb uppdatering om majinflationen här. Och den här gången är det så att man kan nästan inte låta bli att skratta lite grann, därför att det tycks ha uppstått en Beyoncé-effekt, tror det eller inte, i inflationen här. Det var ju så att den kända amerikanska artisten hade sin världspremiär här i Sverige, och det tycks ha lett till att man dammsög hotellen, hennes fans dammsög hotellen runt Stockholmsområdet här och drog upp priserna rejält där. Man kan även se att biljettpriserna som så faktiskt också tryckte upp inflationen lite grann. Så att av de här siffrorna som kom ut idag, överraskningsmomentet, så kan man säga att Beyoncé stod nog i alla fall för 2/10 extra av sig själv. Det där kommer ju komma tillbaka, tror vi, i junisiffran då när man sänker priserna igen. Tittar vi på totalen ändå, så kom ju siffrorna ut över vad vi själva och marknaden hade trott, och nu ligger då kärninflationen en 1/10 över Riksbankens prognos. Å andra sidan kan man säga att energipriserna har fallit rätt snabbt, så att där ligger siffran faktiskt 4/10 under Riksbankens prognos. Så lite grandad bild, men det är ju så att inflationen går ju faktiskt neråt här. Så det traskar på liksom i god takt, och som sagt, när vi har tittat igenom siffrorna ordentligt, så tror jag vi kan skala av lite grann extra då på nästa månadssiffra. Vad betyder det här för Riksbanken då? Ja, vi tycker inte det finns någon anledning att ändra den bild vi har haft tidigare, det vill säga att tro att Riksbanken höjer med 25 punkter nu i slutet på juni. Och sen har vi då sagt att de troligen även kommer att höja 25 punkter då i september. Den senare höjningen är naturligtvis lite grann mer osäker, men det här inflationsutfallet som vi fick nu för maj, som ligger rätt nära Riksbankens prognoser, ger ju ändå stöd åt att de kommer att höja här. Och man skulle kunna tycka idag till exempel att kronan skulle ha gått lite starkare på det här, men den ligger still, eller kanske marginalen har gått något lite grann svagare nu på morgonen. Och det vet vi ju något som Riksbanken har oroat sig för. Så att de här bitarna, inflationsutfallet då, ungefär i linje med Riksbankens prognoser, den svaga kronan, och även då senare i veckan så får vi ECB också. Och de väntas höja där. Så att, och det ligger i sakens natur att Riksbanken måste följa med lite grann där. Så att, ja, överraskande hög inflation, men ändå inte så illa. Inflationen är på väg ner. Tack.